Ja, aber nach Hilde willkommen nach Herteborg. Aber mein Nike. Ja, putta på dig. Ja. Som ni ser här så har vi en helt ny värld. Ja. Det var den gamla blev korrupt. Den drog sig efter ett år Ja. av spelande. Ja, den duggade. Om du kände den bara, nu ska jag gå och lägga mig här nu. Och bara, god natt, så så gott. Så ja, Sörmland gick sönder. Vi fick skapa en ny värld. Men det kommer bli mycket mer Let's Play som på den här. Ni ska få vara med från hela början här nu, tycker jag. Så ja, Mynak, du ger fan. Nej, nej, Klart, nej, klart. nej, jag sitter fast. Åh jävlar. Jag tror fan jag kommer dö. Mynak, jag försöker plocka upp dina saker här. Du bara, fan jag kommer dö! Jag har ett HP. Men varför försöker du ta upp mina saker? Det kan jag göra själv när jag är tillbaka. Nej. Och Jag bara jävlar, sticker upp. jag glömde strängen. Men Ja, vad fan, glömmer du singeln, hoppa ner igen! Nej, jag plockar upp svärd och skit. Alltså vad fan, då måste jag ändå Vi har hoppa ner. järn i vatten. Så då tog du mina Då experience vet vi vad points du har för innan. kläder på fritiden. Va? Ja. Ja. Ja, men vad kallar alltid det för sting? Eller vad kallar du det? Stingkalsonger? Ja, Att stringtrasa. stingtrasa sig? Ja, bara härligt. Mina kall. Bakom dig. Vad har du med att stingtrasa sig? Nej, inte äta. Jag blev inte förgiftad. Där är en liten chans att inte bli förgiftad när man äter rutet Ja. kött. Och en till ruttet kött, men nu är det mycket mer chans att jag kommer bli förgiftad. Jag blev förgiftad med en gång. Men det är väl typ, det finns en typ, om man äter kyckling, då är chansen större att man inte blir förgiftad, men man kan ändå bli förgiftad. Jep. Det är för att det är rå kyckling. Ja, Ja, det men är man inte kan så äta bra att äta yorkshire. rå. Ja men alltså man kan ju i verkligheten äta yorkshire, men det är inte lika bra att äta yorkgris och Nej, kyckling i rågris verkligheten. ska man ju absolut inte äta. Nej, men Nej. så man Verkligen kan inte rå kyckling. Nej, men ko kan man väl äta yorkshire i verkligheten, så varför kan man inte det Oxe, också? men inte ko. Oxe, ja men Oxe oxe kan är vara ju... lite, oxe kan vara lite rå, men Nej men vissa vill ju ha den blodig. Ja men Den är ju inte rå då, den är liksom genomstekt för fan. Ja. Den är ju fortfarande stekt, är den ja. Den är ju genomstekt fortfarande, Maynard. Aha, du har gjort thinking så. Jag vet, thinking så. Jag vet att thinking så. Ja. Okej, då vet jag det. Jag vet allt, hallå. I don't thinking so. Då måste vi bygga upp mummelrollen igen då. Det här ska bli... Mummelrollen 3.0. Alltså, vet du vad du och jag ska bygga? Sikt i land. Nej, vi ska bygga beltema och sen ska vi sälja beltema koj. Ja, vilken bra idé, Mina. Ja. I am a geni. Jag tror Robban är med på den. Vi bygger biltema. Och så säljer vi biltemakorv där. Det går fan Robban med på. Ja, då vet vi det. Då ska vi göra en liten pickax här. Hur fan gör man en pickax? Så där gör man en pickax. Det har gått så lång tid sedan du gjorde den så du har glömt bort det. Ja. Jag har haft släng mig i väggen så jävla länge så den hade ju Jag medel släng på mig i sig. väggen. Fan vad snabbt man högg sten med en träpick nu för tiden. Ja, någon gång gjorde Då en... måste ju de det. Ja, det gjorde de en gång. Man högg ju fan nästan lika snabbt som en stenpick. Du vet vad, jag kollade på Albin Slöjsen, vet du vad han sa? Nej. Klar. Han sa,
Ja, men tyst Albin, eller sen kan. Albin sa, du Magna, nu ska du ju väl sluta bygga så här långt denna gången. Vi måste bygga närmare, för annars blir det ett helvete och dra väg och det här. Men vi byggde inte långt. Jag bodde ju verkligen mitt. Ja, det gjorde vi typ. Och nu är det ju inte heller helt skitlångt, eller ja. Vad tycker du? Jag bor jättenära tycker jag. Jag har inte ens byggt ett hus än, så... Jag menar, skogen är typ 100 block, men det är inte så jättelångt. Nej, det är vi själva som får bygga vägen ändå. Ja. I alla fall, ja. Vi får bygga lite småhus på vägen, alltså. Vi är en meter, vi får bo här borta. Här ska vi ha biltema. Ja, en diameter. Vi ska ha biltema här borta, för fan. Ja. Här uppe var det kol. Jag fick en ganska bra start här. Du, min biltema kojv är klar. Ja, men det är nice. Ja. Jag åt en jättekött igen och jag blev inte förgiftad. Fan vad tur du. Jag har inte fått någon färg på namnet än. Nej, ingen biltema. Va? Vem sa det till Albin? Men det är nog Max antagligen. Vem sa det till Max? Ja, men Albin läste ju upp det i semen. Ja, men jag skrev det i streamen. Jag bara ska bygga biltema. Vi ska bygga biltema och sälja biltema kör. Jaha, biltema kör. Vad är det för svårighetsgrad på servern? Varför startar du nu? Det är det startar inte. Den startar inte om. Vad fan kickade mig? Jag kickar inte dig. Men Robban, vad är det för svårighetsgrad? Ja, den är på lätt, tror jag. Mm. Det är säkert bra. Vadå, är det svårt eller? Nej. Jag tyckte bara jag var förlorad asmycket hugg. Det är det nya sättet de har ändrat hur mat fungerar. Varför gör man så? Banan. Nu beror du på vad du äter. Beroende på vad du äter nu så håller du dig mätt längre och så. Vilken jävla workshop. Lyssna här blir... Jag blev ledsen att det stod banan. Eller vad fan. Det tryckte mig av fläskkoklett, det var gott. Ja, det är härligt. Härligt. Maynard käkade grillad ko. Jag käkade McDonalds en smoothie. Du bryr dig då? Japp. Var det gott då? Ja, jag tog 2 super cheese. Några, typ, några stycken kycklingar med kujusås. Och sen en stor pommes och sen en stor eller mellan, nej, en stor cola. Ja. Okej, okay, här har du nu då Mindhacks meny på McDonalds. Ja, alltså jag har börjat beställa mindre. Och du börjar köpa hamburgare nu alltså? Nej, det har jag ju alltid gjort, men jag har börjat beställa mindre. Nej, men du skulle ha kycklingburgare innan. Ja, kycklingbörjade innan, men det var när de hade någon kampanj när man, de små kycklingbörjarna hade någon specialsås och det smakade gott. Och sen hade jag köpt på den stora kycklingbörjan. Men du köpte en fisk... stor och 2 små. Ja, och fiskbörjaren har jag typ, tar jag då och då. Nu kände jag inte för det. Så, och när jag köpte cheese kom, de var asgoda. Men de fyra menyerna var typ 5 hamburgare där, 19... kycklingbitar, 17 pommes, någon cola och så lite mer. Kurv, men biltema kurv kan ju vara gott. En raggaballe med svängdörr. Ja, men du får bygga om din biltema. Jag ska stå på menyn bara. En raggaballe med svängdörr. Jag tror det är bara jag. Robban, vet du vad det är? Jag orkar inte bry mig. Nej. Nej, jag tror ni inte vet vad det är riktigt. Eller? Det beror på var i Skåne man är. Ja, du är i alla fall inte från norr. Ja, så nu har Albert slutat streamen och kommer säkert hit. Eller någonting. Va, han slutat streamen? Ja, han bara, vi avgörde streamen här. Och sen jag är faktiskt Valse från nordvästra. Ja.
då kanske hör man Max i bakgrunden bara BLT-markiv. Då kanske du sätter honom och raggar. Nej, det är inte någonting jag tittat på. Ja, men vem har inte sett hon och jag, eller jag har inte, typ jag har sett, inte, eller vem då har jag sett Jon eller jag? Jag paxar det här. Jag har sett den här tillbaks till Midgård, och det är så, typ Jon eller jag med. Nej, vem, det är hem man? Till Midgård. Hem till Midgård, vem är med då? Vad gör det man? Det är Ragge som är med här. Det är ju Lillsnorre. Lillsnorre är med där, vet du. Nu ska jag gå och råna lite mat här. Jag borde ju en vetefan. Om sådär 4 minuter så kommer jag meddela Fragnet att allting är som det ska, för då har den hållit sig igång så pass länge utan att ha startat om sig igen. Det är nice det. Har du lite struktur denna gång? Ja, du skulle bygga lite struktur över byggnaden alltså. Men jag hade ju asmycket struktur 4 gånger. Tydligen inte. Ja men alltså. Du ska ha så struktur. Du ska fråga. Och jag behöver ha mer struktur. Vi ska göra en ha. En ha. Ha. Nej! Okej, jag behöver inte. Jag har hittat det första järnet. Jag har hittat massa järn. Nej, du har inte hittat någonting. Nu bygger vi nära varandra. Oh. Yes. Ja, jag får göra det då. Om det blir snyggt i staden, om det blir rätt tema och så. Jag kan ju säga dig att det kommer ju spara rejält på ramminnet. Det hoppas vi att vi kan göra. Ja, det var alltså vi fick bo här. Fick vi bo här? Ja. Det är nice. Det är riktigt nice det. Då vet hela YouTube det att vi bor här borta då. Ja, så om ni vill komma här och stalka oss med hot med mail så kom hit. Vi bor alltså i Minecraft här på Vetevägen 25. Vad vet du vägen? Nej, den ska vara där borta vid en stor lada. Nej, det här är Stengatan 97. Sen när? Sen nu. Eller sen i morgon. Låt mig simma upp! Ja men simma upp från lavan. Hugga sten. Det är så jävla tråkigt att hugga sten. Vad sa du? Nu kommer det snart en omstart. Snart om kanske 1-2 minuter. Åh nej, ta beteckning. Varför ska vi ta beteckning, Majne? Ja, men nu kommer Syves undergång. Den kommer ju starta i 1 sekund. Åh nej. Så, alltså, det är så jäkla nice att fixa vatten. Nej, men du får ju inte vara i gubba luft på 1 sekund. Vad slime best zombie? Fyllt yeah. Night, he died. Jag har en järn på mig. Dags att odla! Du har ett järn från en zombie, eller? Nej, alltså ett järn... Skeletton! Tackor. Akta dig för creepen och skeletten. Det är skeletton. Ja, jag vet att det är skeletton där nere. Och creepen kan mörda dig. Ska vi andra också få en fake på namnet? Än bara är du Albin? Vi fixar det. Det här är läskigt alltså. Jag vet, ni började skjuta på mig. Det var okej när det bara var mot dig. Men nu är det på mig också. Vad fan är det här? Det är Minecraft. Ja, men det, jävlar, det vilken bra. Vilken bra tajming. Där kom du. Okej, får jag inte spamjojna? Kom du precis in i mitt hus då? Ja. Ja, men jag får inte spamjojna, eller? Nej. Okej. Varför är loggan ett stort M med en sån där cykel runt? För att servern är ominstallerad nu. Okej, kan vi jojna nu?
Ja, det bör gå. Okej. Ja. Ja. Bara så ni vet, det är möjligt att det kommer en oförutsägbar omstart. Okej. Jaha, så jag kan inte hoppa på mitt livsfarliga berg med stup i kvarten länge. Nej. Okej. Men vet, det kan starta om medan du är mitt i luften. Ja, men vad fan? Alldeles bort med dig! Men, nej! Alltså varför gör han te på till mig när jag håller på, han håller på att knuffa ner mig från den stup? Alltså, nu ska du ner här, Albin! Vad tråkigt spär! Tråkigt. Ja, men nu får det så bra efter den här inspelningen. Så som du glömmer till att gilla grupper. Aj! Hej då! Hej då!